Jag ser det som att det är en välsignelse om man inte lever för Jesus och blir dödssjuk. Till exempel drabbas av obotlig cancer. Eh, för att eh, det är så här att eh, många som blir riktigt sjuka, som inte har gett sitt liv till Jesus, som vet att de är döende, de, eller som har enorma smärtor och så, de börjar tänka på döden på ett helt nytt sätt. De börjar förstå att detta livet kommer faktiskt ta slut. De börjar förstå att det kanske finns någonting efter detta livet och många, många söker upp Jesus. Många finner Jesus. Även om det är år eller månader tills döden kommer, om de är sjuka, så många, många söker upp Jesus som inte annars skulle gjort det. Om de hade varit, förbi, förblivit fullt friska så hade de gått och varit helt friska och sen eh, kanske aldrig gett sitt liv till Jesus och dött med en hjärtattack till exempel. Och, för då har man ingen chans att om, omvända sig till Jesus för då, då är tiden för kort. Men eh, har man månader eller eh, så på sig eller dagar räcker också om man hamnar på dödsbädden. Där söker också många upp Jesus och finner honom. Så det är en välsignelse att bli obotlig, sjuk, dödssjuk om man inte lever för Jesus och det är en välsignelse att hamna på dödsbädden. Om man då inte har gett sitt liv till Jesus innan. Eh, menar jag, för då kan man söka upp honom. Eh, och eh, blir man obotligt sjuk och så med mycket smärtor och så, så mår man ju väldigt dåligt och eh, jag kan läsa lite vad som står, två verser från Bibeln. Eh, Jesus säger i Matteus 5.4. Saliga är de som sörjer, de skall bli tröstade. Och i Salteren 34.19 står det Herren är nära dem som, de som har ett förkrossat hjärta och frälser de som har en bedrövad anda, Så att det, det kan även gälla om folk drabbas av djup depression och så vidare så börjar de liksom känna att de behöver någonting, de söker upp Gud. Så att det, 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 man kan se det som en stor välsignelse när man drabbas av något väldigt tråkigt i detta liv. För kom ihåg att detta livet är bara ett sandkorn i öknen. Om man liksom jämför med evigheten. Så tänk på det. Gud välsignar dig.